Lektion 1. Middag och dryck. Hallå där, Anna. Jag tänkte att vi kunde prova det nya italienska stället för middag ikväll. Vad säger du? Det låter gott. Jag har hört bra saker om deras pastarätter. Jag är definitivt med. Underbart. Jag längtar efter äkta, hemlagad italiensk mat. Det kommer att vara ett perfekt sätt att avsluta arbetsveckan. Absolut. Och vi kan göra en hel kväll av det. Middag och dryck, kanske. Låter som en plan. Vilken typ av dryck tänkte du ha med din måltid? Jag föreställde mig ett fint glas rött vin för att komplettera de rika, salta smakerna. Utmärkt val. Jag tänkte samma sak. En stor Jävkabinet skulle passa vackert. Definitivt. Eller kanske till och med en mjuk Chianti. Det kan vara riktigt trevligt också. Ja. En Chianti skulle vara härlig. Får mig på det autentiska italienska humöret. Exakt. Och naturligtvis måste vi spara plats för lite tiramisu eller cannoli till efterrätt. Absolut. Kan inte äta en ordentlig italiensk middag utan att njuta av några klassiska italienska sötsaker. Håller med. Min mun vattnar bara när jag tänker på det. Jag blir glad att bara planera den här måltiden. Jag också. Okej, ska vi gå vidare och göra en reservation då? Ja, snälla. Ju tidigare desto bättre, säger jag. Jag ser redan fram emot det. Underbart. Jag tar hand om det och skickar detaljerna till dig. Det här kommer att bli en härlig kväll. Jag kan inte vänta. Det är precis vad jag behöver för att börja helgen på rätt sätt. Tack, John. Självklart, Anna. Jag är glad att få det att hända. Vi hörs senare. Lektion 2. Vägning av alternativen. Hej Anna, jag ville få dina tankar om denna potentiella karriärmöjlighet jag överväger. Okej, låt oss höra det. Jag är glad att ge alla input jag kan. Tja, positionen verkar passa bra för mina färdigheter och erfarenhet och lönen de erbjuder är ganska rimlig. Det verkar rimligt. Har du funderat på några andra potentiella fördelar eller nackdelar med rollen? Det är en bra poäng. Jag försöker fortfarande väga alla faktorer. Till exempel är pendlingstiden lite längre än jag helst skulle vilja. Jag förstår. Den dagliga pendlingen kan definitivt göra skillnad i den totala arbetstillfredsställelsen. Har du tittat på alternativ för fjärrarbete eller hybridarbete? Det är ett bra förslag. Jag måste gräva i det lite mer. Företaget verkar vara öppet för vissa flexibla arrangemang. Underbart. Det kan verkligen hjälpa till att kompensera för den längre pendlingen. Vad sägs om balans mellan arbete och privatliv och företagskultur? Bra fråga. Från vad jag kan säga verkar de värdesätta den balansen mellan arbete och privatliv, men jag skulle vilja få en bättre känsla i intervjun. Absolut. Det är en viktig faktor för att verkligen förstå på förhand. Kulturpassningen kan skapa eller bryta ett jobb. Håller definitivt med. Jag hoppas få en tydligare bild av allt detta när jag träffar dem nästa vecka. Låter som en solid plan.
Var noga med att ställa många frågor för att få en väl avrundad bild av vad rollen och företaget innebär. Bra råd. Tack Anna. Jag uppskattar verkligen att du tog dig tid att prata igenom detta med mig. Självklart. John, jag lånar gärna ett öra och ger alla insikter jag kan. Låt mig bara veta hur jag annars kan stödja dig i den här processen. Kommer att göra. Okej, jag borde nog gå, men jag kommer säkert att hålla dig uppdaterad om hur saker och ting utvecklas. Lektion 3. Kartläggning av nationen. Hej Anna, jag läste den här fascinerande artikeln om den historiska organisationen av länder i olika administrativa enheter. Åh, det är intressant. Vilken typ av enheter var de indelade i? Exakt. Väl, artikeln nämnde att de mindre lokala divisionerna vanligtvis kallades län. Jag förstår. Och hur är det med större regionala enheter inom landet? Bra fråga. Artikeln sa att de större uppdelningarna ofta kallades stater eller provinser. Ja, det är vettigt. Det är intressant hur länder har utvecklat dessa hierarkiska administrativa strukturer över tid. Definitivt. Det verkar vara ett sätt att organisera styrning och offentliga tjänster i en mer lokal skala. Absolut. Att ha det flerskiktade systemet möjliggör mer målinriktad beslutsfattande och resursallokering. Exakt. Artikeln talade om hur den utvecklades historiskt, med län som de grundläggande byggstenarna. Jag kan föreställa mig att det ger en användbar ram för saker som skatteinsamling, brottsbekämpning och infrastrukturplanering. Ja, exakt. Länen fungerar som de primära enheterna för många av dessa kärnregeringsfunktioner. Det är verkligen fascinerande. Jag skulle vara nyfiken på att lära mig mer om hur avgränsningen av stats/provinsgränser också kom till. Bra poäng. Artikeln nämnde att det ofta påverkades av faktorer som geografi, demografi och politiska gränser. Intressant. Så det var inte nödvändigtvis bara godtyckliga linjer ritade på en karta, utan en mer organisk process. Rätt. Det låter så mycket tanke och övervägande gick till att kartlägga de större regionala uppdelningarna. Det är vettigt. Det är fantastiskt hur hela länder kan struktureras och organiseras på ett så metodiskt sätt. Definitivt. Det är ett riktigt spännande ämne att dyka in i. Jag är glad att jag kom över den här artikeln. Det väckte min nyfikenhet. Absolut. Att lära sig om olika nationers administrativa ramar är ett så insiktsfullt sätt att förstå deras historia och styrning. Väl sagt. Okej, jag borde nog släppa dig. Men tack för att du pratade med mig om detta, Anna. Självklart. John, jag tycker alltid om våra samtal om intressanta historiska och politiska ämnen. Ha en bra vila av din dag. Du också. Vi hörs senare. Lektion 4. Miniatyrunderverk. Hej Anna, jag kom bara ihåg det roliga vi brukade ha som barn som lekte med miniatyrleksaker. Åh, jag vet exakt vad du menar. De små världarna vi skulle skapa var bara så fantasifulla och fängslande. Absolut.
Som att göra en hel liten köksuppsättning i en skokartong eller använda flasklock som tallrikar. Ja, exakt. Och att behöva bära dockkläder för att passa skalan i miniatyrmiljön. Haha, ja. Allt var en del av charmen. Allt måste skalas perfekt ner till de små proportionerna. Definitivt. Det väckte verkligen vår kreativitet som barn. Vi skulle spendera timmar noggrant på att designa och konstruera dessa miniatyrscener. Definitivt. Jag minns hur stolta vi skulle känna oss när vi hade slutfört ett nytt tillskott till vår lilla provisoriska värld. Jag också. Och känslan av förundran när vi skulle leka med den färdiga produkten. Nästan som om vi var jättar som tittade in. Exakt. Det var ett så roligt sätt att låta fantasin springa vild. Det var verkligen speciella stunder från vår barndom. Absolut. Det var något så magiskt med att kunna skapa ett helt miniatyruniversum med bara några enkla material. Kunde inte hålla med mer. Det är fantastiskt hur mycket glädje och underhållning vi fick ut av dessa ödmjuka små inställningar. Definitivt. Det visar bara hur kraftfull fantasins kraft kan vara, även med de mest grundläggande verktygen. Exakt. Dessa miniatyrunderverk främjade verkligen vår kreativitet och problemlösningsförmåga som barn. Absolut. Det är synd att vi växer ut ur det lekfulla, fantasifulla tankesättet när vi blir äldre. Jag vet, det är lite synd, men vi har åtminstone dessa underbara minnen att se tillbaka på. Definitivt. Och vem vet, kanske hittar vi sätt att återta den magin på våra egna unika sätt som vuxna. Jag hoppas det. Under tiden tror jag att jag måste gräva ut några av mina gamla miniatyrleksaker bara för gammaldags skull. Det är en bra idé. Jag kanske bara går med dig i det. Det kan vara en rolig, nostalgisk aktivitet. Låter som en plan. Anna, okej, jag borde gå, men det här var en fantastisk resa ner i minnesfältet. Lektion 5. En beklaglig bit. Hej Anna, jag måste berätta om den här roliga saken som hände mig tidigare idag. Okej, jag är alla öron. Vad är historien? Tja, jag provade det här nya mellanmålet och jag tog en stor bit utan att tänka på det. Åh nej, vad hände? Säg inte att det var alldeles för kryddigt eller något. Haha, nej, inte kryddig, bara alldeles för stor bit. Jag ångrade det genast. Åh nej, det är det värsta. Vad var mellanmålet? Jag föreställer mig att du kämpar för att tugga den här massiva munfyllningen. Haha, ja, exakt. Det var denna krispiga, fröade knäckaren som jag trodde skulle vara ett trevligt, lätt mellanmål. De kan vara bedrägligt täta. Jag slår vad om att det var ganska munfullt att försöka ta itu med allt på en gång. Definitivt. Jag stoppade bara hela grejen i munnen utan hänsyn till storleken. John, det låter smärtsamt. Hur återhämtade du dig från det? Var du tvungen att spotta ut det eller något? Tja, jag försökte driva igenom det först, men det blev snabbt klart att det inte skulle fungera. Jag kan föreställa mig.
Kampen måste ha varit verklig när du försökte tugga ner det. Haha, ja, det var ingen vacker syn. Jag slutade med att diskret spotta ut det mesta. Åh nej, det är så pinsamt. Såg någon dig göra det? Tack och lov, ingen var i närheten för att bevittna mitt ögonblick av mellanmålsrelaterat misslyckande. Tja, det är åtminstone en liten nåd. Även om jag är säker på att det fortfarande inte var en mycket trevlig upplevelse. Inte alls. Jag lärde mig min lektion om att ta mindre, mer hanterbara bitar av krispiga snacks. Jag slår vad. Det är den typen av saker som får dig att tänka 2 gånger innan du upprepar samma misstag. Absolut. Nästa gång ska jag vara säker på att ta mig själv och njuta av varje bit ordentligt. Bra plan. Långsam och stadig vinner loppet. Särskilt när det gäller läckra godsaker. Haha, ja, exakt. Okej, jag har delat min pinsamma mellanmålshistoria, så jag borde nog gå. Tack för skrattet, John. Jag är säker på att vi alla har varit där någon gång. Ha en bra vila av din dag. Du också. Anna, vi hörs senare. Lektion 6. Samarbete med livsmedelslista. Hej Anna, jag hoppades att vi kunde sätta ihop våra huvuden och komma med en matlista för veckan. Perfekt timing. Jag tänkte bara att jag behövde fylla på några väsentligheter i kylen och skafferiet. Stora hjärnor tänker lika. Okej, låt oss börja göra en lista. Vilka saker vet du att du behöver direkt? Tja, jag har definitivt slut på färskvaror. Saker som spenat, tomater och morötter. Förstår. Vi lägger till dem i listan. Vad sägs om proteinartiklar? Behöver vi kyckling, fisk eller ägg? Bra samtal. Jag tror att vi fortfarande mår bra på kyckling, men vi kan använda ett par laxfiler. Okej, lax, kolla. Och vad sägs om ägg? Har vi tillräckligt för veckan? Jag skulle säga att vi förmodligen kommer att bli låga på ägg också. Kanske ett dussin för att fylla på utbudet. Låter bra. Okej, vad mer? Några häftklamrar för bakning eller skafferi som vi har slut på. Låt oss. Mjöl, socker och olivolja blir förmodligen utarmade i skafferiet. Perfekt. Vi lägger till dem. Något annat du kan tänka på från toppen av huvudet. Och vi borde nog plocka upp lite bröd och kex också. Utmärkt. Jag ska se till att skriva ner det. Något annat du kan tänka på innan vi går till butiken. Jag tror att det täcker de viktigaste väsentligheterna. Hade du något specifikt i åtanke som du behövde? Inte för att jag kan tänka på och fan. Jag är nöjd med listan vi har sammanställt hittills. Okej, då skulle jag säga att vi är redo. Ska vi gå ut och ta itu med mataffären? Låter bra för mig. Perfekt tid att fylla på kylen och skafferiet. Låt oss göra det. Utmärkt, låt oss gå. Jag är redo att kolla allt från listan. Visa vägen, Anna. Detta kommer att bli en produktiv resa till butiken. Absolut.
Teamwork får drömmen att fungera när det gäller matinköp. Du har rätt. Okej, låt oss gå. Lektion 7. Utforska Pinneridje. Hej Anna, jag läste om den här riktigt coola nationalparken som heter Pinneridje som jag tror att du skulle älska. Åh, jag har inte hört talas om den förut. Vad gör det så speciellt? Tja, från vad jag samlat är det lite mer utanför den slagna vägen och mindre trångt än några av de större, mer populära parkerna. Intressant. Det låter rätt i min gränd. Jag tycker om att komma bort från turistfällorna ibland. Exakt. Artikeln sa att den har denna riktigt fridfulla atmosfär. Spektakulär natur utan de massiva folkmassorna. Det låter helt underbart. Vilken typ av landskap och aktiviteter erbjuder Pinneridje? Väl, det är känt för sin robusta, skogsklädda terräng och höga klippformationer. Tydligen finns det några bra vandringsleder att utforska. Det låter rätt i min gränd. Jag älskar att komma ut i naturen och gå på natursköna vandringar. Trodde att du kanske. Och artikeln nämnde att det också finns några vackra, mindre trånga sjöar och vattenvägar att upptäcka. Ännu bättre. Jag kunde gå på en trevlig, avkopplande dag med vandring och sedan svalka mig i en av de fridfulla sjöarna. Definitivt. Det verkar som det perfekta stället att fly liv och rörelse lite. Absolut. Är det långt ifrån där vi bor? Eller är det en relativt tillgänglig nationalpark? Bra fråga. Från vad jag samlat är det lite utanför Alfaleden, men ändå inom rimligt köravstånd. Det är bra att veta. Det skulle vara trevligt att ha en naturresa som inte är för långt borta. Exakt. Jag tror att det kan bli en riktigt trevlig, föryngrande dagsutflykt eller helgutflykt. Jag är såld. Vi bör definitivt titta på att planera ett besök i Pinneridje snart. Perfekt. Jag hoppades att du skulle vara intresserad. Jag ska göra lite mer forskning och vi kan börja planera en resplan. Låter underbart, John. Jag föreställer mig redan de fridfulla landskapen och känner mig deprimerad. Samma här. Okej, jag ska gräva i detaljerna och återkomma till dig. Det här kommer att bli ett stort äventyr. Jag kan inte vänta. Tack för den fina rekommendationen, John. Njut av resten av dagen. Du också, Anna. Chatta med dig snart om vår Pinneridje-resa. Lektion 8. Gymklassamarbete. Hej Anna, jag undrar om du skulle vara redo för ett snabbt träningspass på gymmet. Det låter bra. Jag tänkte bara att jag måste gå in i en bra styrketräning. Perfekt. Jag hade en känsla av att du kanske var intresserad. Den har några hantlar och en bänk uppsatt i hörnet. Fantastiskt. Det kommer att fungera perfekt. Vi kan göra några grundläggande styrketräningsövningar med dem. Exakt vad jag tänkte. Vill du börja med några överliggande pressar och bicepskrullar? Definitivt. Det är några av mina go-to-drag. Låter som ett bra sätt att få musklerna att fungera. Håller med.
Och vi kan blanda det med några knäböj och lunges också för att träffa underkroppen. Älskar det. Okej, låt oss göra det här. Jag är exalterad över att få igång en bra svett. Jag också. Okej, låt oss gå vidare och komma igång. Det här kommer att bli ett bra träningspass. Absolut. Jag känner mig pumpad och redo att lägga in jobbet. Visa vägen, John. Du har det. Det här kommer att bli bra. Jag kan redan känna energin byggs upp. Samma här. Okej, låt oss göra det här. Dags att få igång vår kondition. Det är andan. Okej, jag tar tag i vikterna. Du tar bänken. Låt oss komma efter det. Låter bra. Jag värmer upp medan du är klar. Det här kommer att bli kul. Jag håller med. Okej, jag är redo. När du är, låt oss dyka in. Perfekt. Okej, nu kör vi. Dags att få musklerna att fungera. Du har det. Okej, en rep till och gjort. Trevligt jobbat. Anna. Tack, du också. Puh, jag kan redan känna den där. Redo för nästa set. Absolut. Låt oss hålla momentum igång. Det här kommer att bli ett bra träningspass. Lektion 9. Gästfrihet i hemvistelser. Hej Anna! Jag läste just om det här riktigt coola hemvistelseprogrammet som vissa studenter deltar i när de studerar utomlands. Åh, det låter intressant. Vad är egentligen ett hemvistelseprogram? I huvudsak är det där eleverna bor hos lokala värdfamiljer istället för i sovsalar eller lägenheter. Jag förstår. Det måste vara en riktigt uppslukande kulturell upplevelse. Bor direkt med värdfamiljer. Exakt! Artikeln sa att det gör det möjligt för eleverna fullt ut integrera sig i värdfamiljens dagliga liv och rutiner. Uau, det låter otroligt värdefullt för att lära sig värdlandets språk och seder. Absolut. Värdfamiljerna har till uppgift att välkomna eleverna i sina hem och hjälpa dem att anpassa sig. Det är så omtänksamt. Jag föreställer mig att det ger ett mycket mer autentiskt kulturellt utbyte än ett typiskt utlandsstudieprogram. Definitivt. Artikeln nämnde att värdfamiljerna har studenterna som bor i sina faktiska hem, inte bara hyra ut ett rum. Det är så snyggt. Det måste skapa ett riktigt unikt band mellan studenterna och deras värdfamiljer. Exakt. Det gör det möjligt för eleverna att verkligen uppleva hur det dagliga livet är i det landet eller regionen. Jag älskar det. Det låter som ett så berikande sätt att fördjupa dig i en annan kultur. Håller med. Artikeln sa att många studenter slutar bilda mycket nära relationer med sina värdfamiljer. Det är underbart. Det måste få hela studieupplevelsen att kännas så mycket mer personlig och meningsfull. Definitivt. Jag kan se hur ett boende med en värdfamilj skulle förbättra den kulturella inlärningsaspekten enormt. Absolut. Det är ett så coolt koncept. Jag undrar om det finns några sådana möjligheter lokalt som vi kan titta på.
Det är en bra idé. Jag måste se om det finns några liknande hemvistelseprogram i vårt område. Perfekt. Det kan vara ett riktigt snyggt sätt att uppleva en ny kultur utan att behöva resa för långt. Håller med. Jag ska gräva lite och låta dig veta vad jag hittar. Detta verkar vara ett fantastiskt sätt att lära sig. Definitivt. Jag är verkligen fascinerad av idén nu. Kan inte vänta med att höra vad du avslöjar. Kommer att göra. Okej, jag borde nog gå. Men det här var ett bra samtal. Absolut. Tack för att du delar detta med mig, John. Ha en underbar vila av din dag. Du också. Anna, vi hörs senare. Lektion 10. Akvarellmålning för nybörjare. Hej Anna, kan jag välja din hjärna om något? Jag har velat prova på akvarellmålning. Det är ett roligt kreativt utlopp. Jag delar gärna med mig av några tips för nybörjare akvarellkonstnärer. Jättebra, jag är i alla öron. Jag har verkligen fascinerats av mediet, men jag är inte säker på var jag ska börja. Okej, det första jag skulle rekommendera är att få en bra uppsättning akvarellfärger av hög kvalitet. Pigmenten gör stor skillnad. Ja, bra att veta. Jag ska se till att investera i några högkvalitativa färger då. Vad mer ska jag ha i min nybörjarverktygslåda? Du vill också ha lite fint akvarellpapper. Det måste kunna hantera vattnet utan att vrida eller riva. Och några bra borstar i olika storlekar. Okej, det är vettigt. Jag måste göra lite forskning om rekommenderade papper och penseltyper för akvarell. Definitivt. Och glöm inte en palett för att blanda färger, en vattenbehållare och pappershanddukar för blottning. Förstår. Bra samtal. Jag föreställer mig att det också finns lite av en inlärningskurva när det gäller teknik, eller hur? Absolut. Akvarell handlar om att förstå hur färgen och vattnet interagerar. Börja med enkla former och lutningar för att få en känsla för det. Det låter knepigt. Några specifika tips för att få kläm på akvarelltekniken? En stor sak är att arbeta med mycket vatten och låta färgen flöda. Försök inte att överkontrollera det. Omfamna den organiska, oförutsägbara naturen. Okej, det är bra råd. Jag måste bara experimentera och leka med det först. Exakt. Och bli inte avskräckt om dina första försök inte blir som du föreställde dig. Akvarell handlar om övning och tålamod. Bra poäng. Jag kommer att ha det i åtanke. Det har varit till stor hjälp. Anna, jag är glad att ge akvarell ett försök. Jag är glad att jag kunde ge några användbara tips. Låt mig veta hur det går när du kommer igång. Jag skulle gärna vilja se dina akvarellkreationer. Kommer att göra. Tack igen för att du tog dig tid att chatta om detta. Jag uppskattar insikterna. När som helst, John. Njut av processen att lära sig en ny kreativ färdighet. Det är så givande. Jag är säker på att det kommer att bli det. Okej, jag borde gå. Men det här var jättebra. Och senare. Lektion 11. En strandresa. Morgon. Anna,
Jag har något spännande att dela med mig av. Berätta. Jag är i alla öron. Väl, jag har planerat en liten strandsemester och jag ville se om du skulle vara intresserad av att gå med mig. En strandsemester. Det låter helt himmelskt. Vart funderar du på att åka? Jag tittade in i en trevlig kuststad med soliga stränder och alla avkopplande bekvämligheter. Det är min idé om den perfekta tillflykten. Att koppla av vid stranden låter som en dröm som går i uppfyllelse. Jag är så glad att du känner på samma sätt. Jag hoppades att du skulle vara redo för en liten strandflykt med mig. Absolut. När tänkte du åka? Jag måste rensa mitt schema. Väl, jag hoppades att vi kunde få det att hända under de närmaste veckorna, om det fungerar för dig. Det skulle vara underbart. Jag ska börja titta på min kalender direkt. Fantastiskt. Jag föreställer mig redan att vi promenerar längs stranden och tar in den salta havsluften. Och smuttar på uppfriskande cocktails medan du tittar på solnedgången. Jag är så upphetsad, John. Samma här. Detta kommer att bli den perfekta lilla tillflyktsorten att ladda och varva ner. Jag kunde inte hålla mig mer. Jag kan inte vänta med att börja planera alla roliga aktiviteter vi ska göra. Inte jag heller. Ska vi komma igång med bokning och resplan? Absolut. Låt oss dyka rakt in. Det här kommer att bli en fantastisk resa. Jag vet det bara. Jag är säker på det. Jag ser verkligen fram emot denna strandretreat med dig, Anna. Lektion 12. Datorer på ett enkelt sätt. Hej Anna, jag ville fråga dig om något. Har du haft några problem med datorerna på jobbet? Datorer? Inte alls. Jag tycker faktiskt att de är ganska enkla att använda. Vilken typ av problem upplever du? Väl, för att vara ärlig, jag är inte den mest tekniskt kunniga personen. Jag känner mig alltid lite skrämd av alla knappar och funktioner. Jag förstår. Oroa dig inte, John. Att använda datorer är verkligen inte så komplicerat som det kan tyckas. Låt mig dela några tips. Det skulle vara jättebra. Jag försöker alltid förbättra mina datorkunskaper. Okej. Nyckeln är att börja med grunderna. Fokusera bara på de viktigaste funktionerna du behöver, som att logga in och navigera i de olika programmen. Logga in. Fick det. Den delen kan jag hantera. Men vad då? Vad är några av de andra grundläggande sakerna jag borde veta? Saker som att skicka e-post, komma åt filer och använda vanlig programvara som ordbehandlare och kalkylblad. Det låter inte så illa. Jag tror att jag kan hantera de dagliga uppgifterna. Absolut. Och ju mer du tränar, desto bekvämare och självsäker blir du. Du gör en bra poäng. Jag antar att jag bara behöver dyka in och få praktisk erfarenhet. Exakt. Var inte rädd för att experimentera och utforska de olika funktionerna. Datorerna kommer inte att bita. Jag lovar. Haha, bra att veta. Okej, jag känner mig inspirerad att ge det ett nytt försök. Tack för peptalk, Anna.